På dagens ungdomar, då är det återigen dags att prata om materialteknik. Och den här gången så kommer det bli ganska flytande. Så vi kommer prata om de övriga materialen. Tidigare har vi pratat om de järnbaserade metallerna, de andra metallerna och plasten. Och nu kommer det som en liten samling, ett uppsamlingshit över de andra. Och det här kommer ju på inget vis vara uttömmande, utan det blir mycket, mycket grundläggande. Och det här är mest lämpat kanske för en kurs som teknik 1 eller konstruktion 1 på gymnasiet. Och jag äger inte bilden i bildspelet, jag gör inget anspråk på dem heller. Och som ni märker så kommer det komma en hel del material som inte jag är van vid att använda. Så jag är ingen riktig expert på dem. Och många av de här materialen, de ligger lite grann fram i framtiden också. Men jag ska försöka ge en övergripande bild. Och vi börjar prata om kompositmaterial. Och det är ju däremot ganska enkelt att förstå. Vi har ju tidigare pratat om legeringar, alltså metaller som hamnar i samma kristaller och sitter ihop på det viset. Men har vi en blandning av material, men materialen förblir separata så att säga, då kallar vi istället för en komposit. Och det finns alltså inget material som heter komposit, utan det är ett samlingsbegrepp för alla material som sitter tillsammans i en komposit, att de hjälps åt så att säga. Och nackdelen med många kompositer är att de är svåra att återvinna, för att de sitter ju liksom ihop utan att kunna vara ett material som man enkelt kan ta och komma dit med. Här ser vi några exempel. Här har vi kärna av en material och så har vi skivor ute på av ett annat. Och man kan tänka sig till exempel att en smörgås, det är ju lite grann som en kompositmat. Den består av pålägg och den består av brödet. Men det är inte ett och samma rakt igenom så att säga. Och det här är ganska vanligt i många. Till exempel flygindustrin använder väldigt, väldigt mycket kompositer. Som vi kan se här till exempel på den här bilden. Ja, vi bläddrar. Och vad finns det då för sätt man kan göra komposit? Ja, ett vanligt sätt är att man tar liksom och hugger upp fiber och blandar in det. Eller partiklar som man tagit in på det viset. Så man har gjutit in kornet i materialen. Och vi kan ju fylla hålrum i material med något. Exempelvis ett smörjmedel eller någonting. Eller vi lägger ut skivor av laminat. Så här på den vidare. Eller rakt igenom att man har strängar som går. Det finns alltså väldigt många olika möjligheter. Och det finns inga så här riktigt bestämda regler för hur man tar och gör en komposit. Utan det är beroende på vilken applikation man själv vill göra. En sak som kan bli väldigt starkt är att man lägger till en sån här bikakestruktur som vi ser här emellan. Mellan två stycken skivor av någonting. Då kan det bli väldigt, väldigt starkt. Ja. Eller så kan man ha exempel att det byggs in på plats i någon form av struktur. Exempelvis en vinge. Vi ser här till exempel. Här har vi metallen ute på och sen har man liksom tagit och gjutit dit efteråt någonting så att det fungerar som en komposit. Eller som man har när man håller på och lägger här till exempel. Här har man någon form av form där man lägger lager av olika material över. Ja, hoppas ni begriper. Och ett vanligt kompositmaterial det är glasfiber. Och glasfiberna i sig innebär ju inte en komposit, utan det är ju bara det här förstärkningsmedlet. Och då börjar man ha huggit upp glas på det här viset så att det blir som ja, vad ska jag säga, som är ull mer eller mindre. Och glasfibrerna kan förstärka plaster, speciellt i den riktning som glasfibrerna ligger åt. Och det är ju inte självklart att de kommer ligga åt den här. Alltså antingen kan man ha så att man har som ullen, glasfiberullen man lägger dit, den ser vi ju här uppe då. Här har man på lägger ut till glasfiberull. Man kan ha skivor förberedda glasfibrer eller så kan man ha vävt på det här viset. Och då spelar det ganska stor roll åt vilket håll de här ligger. Ja, så att det här fungerar lite grann som armering. Och därefter så gjuter vi in glasfibret i epoxyplast. Men det finns ju givetvis andra varianter. Men epoxy är väldigt, väldigt vanligt. Och det ser vi. Det är det han håller på. Och han tar ut härdplasten nu och smetar på här nere. Så han gjuter in härdplasten. Så att man får, i det här fallet, förmodligen en båtskrov av det här. Och glasfiberstärkt plast används bland annat för båtar, hockeyklubbor, utrustning inom högspänningsteknik och olika former av hytter. Och bearbetningen är däremot ganska svår på grund av glasets hårdhet och styvhet. Så det är lite grann som en lagt kort ligger i många vis när man börjat med glasfiber. Det är lite svårt att jobba med faktiskt. Yes. Sen har vi kolfiber. Kolfiber är lite grann som glasfiber fast det är ännu mer extremt. Och det finns mycket att vinna men man kan få extrem styrka ifrån till vikten. Exempelvis om man gör en cykel eller en bil eller sånt där.
Och det fungerar på samma sätt. Då har man fibrer, men allt som ofta så har man fibrer, har man satt ut i en matta som på det här viset. Och sen gjuter man in det här i polyester. Här till exempel, så här kan det se ut. Här har man någon form av man har rullar med fibrer som går igenom och så smetar man på här blasten och då kan man få ut skivor som man kan få ut. Och de här skivorna i sin tur kan man ibland ta och lägga över och värma upp och kyla ner över någonting. Som vi ser här till exempel. Ja, men vad innebär det här då? Jo, kolfiber, det kan bli väldigt, väldigt styvt och starkt. Det ser vi ju här. Vi har ju sträckgränsarna uppe och här har vi då E-modulen. Och den är ju faktiskt ruskigt, ruskigt hög. Va? Riktigt, riktigt hög. Så man kan få väldigt, väldigt starka strukturer med hjälp av kolfiber. Förutsatt att fibren ligger åt rätt håll. Och som ni märker här så finns det en hel bunt olika typer av kolfiber också. Ja. Men det här är lite av en vetenskap. Det ska vara bra att känna till i början att kolfiber finns ungefär hur det funkar. Men vi ska inte gå in så mycket mer på djupet över det. Och något annat som man kanske inte tänker på att det är ett kompositmaterial, det är ju när man armerar betong som vi kommer att prata lite grann om ganska snart. Och betong, det tål ju inte drag speciellt väl. Bara tryck, alltså att man har tryckbelastningar. Så hur kan man komma runt där? Jo, man gör det till kompositmaterial. Så man gjuter in armeringsjärn. Och det är det vi ser här, stål till exempel som har förberett här. Och sen så sprutar man på så betongen kommer ner. Och betongen i sig är ju också ett material som består av olika saker. Bland annat cementen och sen någon form av utfyllnadsmaterial. Ja. Och då tar ju den då och härdar till. Så då kommer man runt och får man till den här styrkan. Och bryter man upp det så kan man ju se armeringsjärn inuti. Och då finns det något som kallas för strängbetong och det är ju liknande. Det som är lite skillnad då är att den här armeringen, jag har förstått, den är mestadels gjord av förspända ståltrådar. Men det här är byggnadsingenjörens domän så jag kanske håller på att säga lite för mycket. Sen har vi polymerbetong som är mer i min planhalva så att säga. Och det här är ett material bestående av granit ingjutet i epoxyharts. Så man har alltså två stycken, man har epoxy och man har graniten. Och så häller man ner det här i former för att låta det härda. Och det är det som händer här just då. Här har man någon form av chassi och så häller man ner här nere. Och då fylls den upp då. Och här ser vi exempel, här har man tagit och gjutit en aluminiumprofil som har fått ut det hela. Och så här kan det se ut i formen innan. Ni ser att man har lite olika ankarpunkter och dylikt för att man ska kunna gjuta runt då. Men varför skulle man göra sånt här då? Jo, fördelen med polymerbetongen är att den ger mycket goda dämpningsegenskaper. Och det här är ju lämpligt om man ska göra till exempel en chassi för en svarv eller en fräs då. Och dessutom är polymerbetongen per viktenhet ganska billig så man kan få ja, helt enkelt fylla ut istället för att använda rent gjutjärn eller stål. Men det yttersta lagret brukar dock vara annat material. Och endast kärnan är av polymerbetong. Och det gäller att tänka till rejält. För man kan inte borra eller göra någonting vettigt i polymerbetongen. Så att det gäller att tänka till rejält innan man tar heller i. Och det är svårt att bli av med polymerbetongen när man väl lagt den hela faktiskt. Ja. Sen har vi sandwichmaterial. Och har vi sett det igen innan då. Och ett annat sätt man kan göra kompositmaterial är genom att lägga material i olika skikt. Så som en smörgås. Så det såg vi innan då. Och det är förhållandevis vanligt att det mellersta lagret inte är solitt, till exempel i bikakestrukturer som vi såg innan. Men vad är då syftet med det här då? Jo, betänk hur styrveten ökar avsevärt ifrån till en balks höjd. Det kan man ju räkna på när man håller på med W och I. Och har man inte gjort det i teknik 1 så kommer man säkert göra det i konstruktion 1. Så det finns alltså en vinst att komma upp så att det blir högre så att säga. Och det här använder man ju då när man gör i-balkar, men man kan också göra det med det här sättet. Ja, och skulle man göra det här solitt då skulle det bli väldigt tungt. Så där kan man använda sandwichmaterialet som har någon form av låg densitet för att komma upp och få det här stort och starkt. Och vad kan man bruka det här någonstans? Jo, till exempel i fordonsindustrin eller i målet på att göra någon form av byggnader. Och i Laholm, söder om Halmstad, så finns det ett företag som heter Diab. Och de sysslar med just sådana här material. Och det är ganska spännande att gå ut och kolla vad de har gjort för saker med sina sandwichmaterial. Så det rekommenderas. Sen har vi keramer.
Keramer är icke-metalliska, icke-organiska material som härdas med värme. Och de kallas för keramer och keramik är givetvis en underavdelning. Och det här ordet det kommer från grekiskan. Och det heter då ursprungligen keramikos. Och det kommer då från krukmakandet. Och keramerna bildar generellt sett kristaller, även om till exempel glas är amorfta. Keramer är normalt sett mycket hårda och de tål höga tryck. De är värmetåliga och angrips normalt sett inte av varken korrosion eller kemikalier. Och densiteten är förhållandevis låg, lägre än metallernas. Men det finns nackdelar. Nackdelen dock att de tål ju inte dragspänningar eller slag samt att sprickbildningar väldigt snabbt kan leda till katastrofala och spröda brott. Och vissa keramer är väldigt gamla, exempelvis olika typer av lera. Och här kommer vi dock i huvudsak tala om de lite mer moderna tekniska keramerna. Så alltså, keramiken där tar man och ja, till exempel använder någon form av lera. Man gör den form man vill ha och sen så tar man och bränner den i en ugn så att det blir mer fast. Och som sagt, hur tillverkas saker i keramik? Och för att göra keramer så krossas och pulveriseras ursprungsmaterialet. Exempelvis olika typer av stenar. Och den här massan gör att man sen gör man sen grönkroppar av råa delar som ännu inte har något större hållfasthet. Där kan man exempelvis göra med att man formpressar pulvret eller sysslar med extrudering utifrån att man gjort en blandning av till någon form av flytande pasta. Och därefter, när man har den här liksom lite rörliga, lite sladdriga kroppen, han håller ju en här nere till exempel, då måste den in och brännas. Alltså man ansätter någon form av värme i en ugn eller dylikt och då här den här till och då blir hållfastheten markant bättre. Styrheten också rejält. Och vad händer där inne då? Jo, pulvret är mer eller mindre sintras ihop. Ja, och sen finns det gott om applikationer när det är ett ytskikt i keramik. Exempelvis för skärverktyg. Ser vi här nere till exempel. Yes. Och nu ska vi prata om en av de här keramerna och det är aluminiumoxid. Aluminiumoxid är en teknisk keram och består av aluminium och syra. Och den tål höga tryckspänningar, den är hård och slitstark. Och det gör att den exempelvis lämpar sig väl för skärägg i skärande verktyg, exempelvis vändskär. Men det finns andra applikationer, exempelvis slitplattor, munstycken eller rullor. Och det här förklarar jag också varför det är. När man håller på att bearbeta aluminium så är den överraskande svår att arbeta med. Och det är därför att det yttersta lagret i ett verktyg eller i ett material i en del av aluminium den har ju då oxiderat så att man har aluminiumoxid längst ut så att säga. Yes. Sen har vi kiselkarbid. Den är extremt vanlig i slipskivor och den är ganska vanlig att köra om och den är hård. Den är rejält hård. Sen har vi borkarbider. De är extremt hårda och förhållandevis lätta. Och de är nästan till lika hårda som diamanter och således är de lämpade för extrema skärningsoperationer eller någon form av pansar. Eller munstycken, de klarar också värmen väldigt, väldigt bra. Så att i den skottsäkra västen så är det ganska vanligt att man har en form av platta då, där man har skivor av borkarbid inuti eller man använder borstål. Och likadant är det i stridsvagnen, de har någon form av kompositpansar, det är inte bara vanligt stål längre utan man tar och lägger som skivor av olika material. Så har vi glas. Glas är genomskinligt och har den fiffiga egenskapen att inte bli helt flytande utan det mjuknar avsevärt vid temperaturer avsedda för bearbetning. Så glas vid normal temperatur är dock hårt och sprött vilket begränsar dess användningsområde. Men man kan alltså ta glaset, värma upp det och forma det som varmt. Det är det glasblåsen gör det givetvis. Och det finns flera typer av glas. Vissa av dem förändrar egenskaper såsom slagsägheten eller höjer temperaturen som den klarar av. Glas kan även skäras ner till fibrer och användas i kompositmaterial. Och glas kommer normalt sett från kvartsand som sedan får tillsats i form av soda eller kalk. Och som sagt, det finns många olika typer av glas. Yes. Sen har vi porslin.
Porslin är synnerligen lämpat som elektrisk isolering och därtill är dess mekaniska egenskaper inte alltför katastrofala. Och det görs av en speciell sorts lera, kvartsand och sen någonting som heter fältspat. Och applikationer blir framförallt inom elektrisk industri där den tjänstgör som isolatorer, exempelvis för strömbrytare, säkringar och lampor. Eller inom sanitet, exempelvis toaletter eller handfat eller det man äter ifrån. Och här är ett typexempel på porslin. Då. Ofta tänker man kanske på att porslin bara ska användas till just porslin men, eller toaletter. Så där, men den har alltså väldigt bra tekniska applikationer, framförallt inom högspänningsteknik. Yes. Sen har vi nanoteknik. Och det är någonting som inte jag har superbra koll på. Och det tror jag är därför att det är ett så stort begrepp. Då. I nanotekniken förändras materialet i en väldigt liten skala. Man förändrar ner på nanometersnivå, därav namnet. Och det kan exempelvis vara hur man lägger upp strukturen i olika kristallgitter. Om vi tänker till exempel stålet, det förändrar ju också sin struktur däremellan. Så att då skulle man ju egentligen kunna kalla härdning då för en typ av nanoteknik. Och det tycker jag urvattnar begreppet något. Men för att få lite känsla för det, hur stor är en nanometer? Ja, här har de ju tagit och gjort en liten bild av det här. Men vi tar först den formella definitionen. En nanometer är en tusendels mikrometer. Som i sin tur är en tusendels millimeter. Som i sin tur är en tusendels meter. Så att det är alltså ganska små förändringar som kan ge ganska stora förändringar. Ja, stora effekter så att säga. Och om man tänker sig att en nanopartikel var så stor som en fotboll här. Och då är det en amerikansk fotboll ser vi här uppe. Då kan vi säga att en röd blodkropp skulle förstoras upp till ett stort rugbyfält. Eller en munk skulle bli lika stor som Nya Zeeland. Så det är alltså väldigt, väldigt liten skal det här med nanometer. Och jag tycker kanske att det är mest lämpligt att prata om nanometer när man håller på och berättar hur man ska tillverka chips. Alltså inte chips som man äter utan halvledarchips. Så har vi trä. Trä är ett organiskt material som kommer från just precis träd. Den växer som fibrer och således inte riktigt lika starkt åt alla håll. Så att när man använder trä då måste man fundera åt vilket håll ligger egentligen fibrerna i det man ska arbeta med. Och det spelar stor roll från egenskaperna för vilken trädsort, hur det har kapats, vart grenarna satt, vilken näring träden har fått, hur kallt det har varit och vilka djur som levt på trädet och så vidare. Så att det är väldigt, väldigt mycket hantverk fortfarande här inom träd. Och trä är lite svårt att arbeta just eftersom det är ju så organiskt. Man kanske har en kvist någonstans mitt inuti som förändrar egenskaperna avsevärt. Så det är inte riktigt lika enkelt så att säga inom citationstecket som det är med olika metaller. Så att egentligen skulle man haft en separat föreläsning om just trä. För det här är väldigt komplext men det kommer jag inte ha just nu utan bara visa upp lite övergripande. Det är förhållandevis vanligt att limma ihop trä för att få större balkar än vad man ursprungligen hade. Och det kallas då för limträbalk. Och vi kan se här, det finns väldigt många olika typer. Här börjar vi någon form av skivmaterial som är väldigt billigt. Man ser att man har bara fiber som man har tagit satt dit. Plywooden kommer dit och sen har vi de riktiga träbitarna, det solida träet så att säga. Och den går ju från de vanliga träslagen upp till ädelträna då, som brukar ha en väldigt, väldigt hög densitet. Så det kommer också från väldigt många olika trän då, som ger väldigt olika egenskaper. Och där kan man bruka till exempel för att bygga stora hallar med limträbalkar. Eller till och med inom maskintekniken så kan man använda trä för att göra chassen. Någonting som till exempel Morgan gör för att tillverka bilar än idag. Fiberplattor då. Det är att man kan göra plattor av trä genom att limma ihop träfibrer. Och det kallas fiberplatta och ibland så förkortas det till exempel som MDF, Medium Density Fiber. Men det finns många andra typer också. Och det blir ofta från ett visst billigt men inte speciellt vackert eller tåligt normalt sett. Så hur funkar det här då? Jo, man tar det riktiga träet, stoppar in här och sen hugger man upp det helt enkelt här inne. Och det är det vi ser här. Så man får ut en massa flis. Och det här fliset kommer man då ta och pressa ihop och limma ihop mer eller mindre och såga upp. Och då får det till lite speciellt i utseende så här. Men den har onekligen sina applikationer här också.
Sen har vi faner och plywood. Och om man önskar få en vacker träyta så kan man ibland låta ytan beklädas av faner. Alltså tunna skivor av någon form av träslag. Och har man gjort exempel någonting billigt av fiberplatta som vi ser den här till exempel, så kan det bli vackert genom att bekläda den med någon form av träslag. Men det innebär ju inte att det är solitt trä, utan ger bara illusionen av att det ska vara mycket dyrare än vad det egentligen är. Ja, och man kan också lägga skivor av faner om varandra och limma ihop. Och det kallas då för plywood, och det är det vi ser här uppe. Så, och det har man inte limmat tvärs över varandra. Och det här gör man normalt sett inte med några dyrare träslag, utan faneret är det man gör här. Och det här köket till exempel är rimligtvis gjort att man har någon form av lite billigare trä, och så har man klätt den då med lite dyrare trä ovanpå då. Eller så här till exempel om man gjorde inslag av möbler tidigare på det viset. Cement är liknande en keram, fast det här är i kontakt med vatten istället för värme. Och när det väl är härdat så är det inte längre lösbart med vatten, och man kan använda det för att göra exempelvis broar eller dylikt. Och betong består av cement blandat med olika former av stenar. Och det finns många olika recept på cement, och en vanlig är dock att man blandar lera och kalksten som sedan bränns. Och det här används givetvis inom byggnader och infrastruktur, lite mindre inom maskinteknik. Här ser vi hur det håller på att blandas, en cementblandare. Så här kan pulvret se ut från början, kan man köpa från sin bygghandel och blanda på. Sen har vi papper. Papper är fibrer som man tvärslaget låter torka så att det blir skivor. Ofta är de ganska tunna sådana. Och fibrerna i frågan kan komma ifrån allehanda organiska källor, var de överlägset vanligaste är från trä. Men man skulle kunna göra det från till exempel bomull också. Resultatet blir ungefär som plywood och har en rad tekniska applikationer förutom att bara använda som informationsbärare, så att man inte bara läser på den. Exempelvis så kan man packa saker i papper, inte bara för skyddade mot skador utan även elektriskt isolerade faktiskt. Kan man ju se till exempel in i en transformator som har ju då blandat, vicklat saker med papper var förstått. Och tjockt papper som korrugeras, det kallas för kartong, och det är oerhört viktigt framförallt inom förpackningsindustrin. Det ser vi här till exempel, kartong här uppe. Och hur går det till då? Jo, träna skickas in, man tar och helt enkelt gör en massa av det här, och där gör man in i pappersmakarmaskinen. Och den kan skickas runt då, så vi kan få ut och blanda upp den här en gång till. Yes. Så har vi hybrid. Stålindustrin står idag för relativt stora koldioxidutsläpp, som då kan förändra atmosfärens brytningsindex och leda till ett varmare klimat, som ni säkert lärt er. Framförallt i masugnen sker stora utsläpp, och hybridprojektet är ämnet att komma runt det här då. Alltså i masugnen där tar man och skickar in så att man får ut, man vill ju få ut syret ur malmen. Och då får man ju stora koldioxidutsläpp när man tillför kol. Men det vill man inte ha med hybriden. Tanken är att man ska använda vätgas genom direktreduktion och få ut endast järn och vatten. Alltså vi kan titta på det här. Tanken är att vi kommer ut här med pelletsen, skickas in här inne, och då skickar man in alltså vätgas och vatten. Och den kommer då bryta ut så man får ut syret. Och då får man direkt reducerat järn ute som man då kan skicka ut till en ljusbångsugn sen då, för att smälta om. Och det här har gjorts på försök. Men inga så här riktigt stora verkande anläggningar finns just precis nu. Men det är på gång här, förstår ni. Tanken är att i Gällivare där ska man ta och göra en pelletsproduktion. Och där ska man även syssla med direktreduktion. Och sen ska det skickas iväg till Oxelösund då, och då ska man få ut själva stålet därefter. Och det här är ju väldigt fiffigt, men det krävs ganska mycket elektricitet för att få ut den här vätgasen. Och vi får se hur det kommer sluta. Sen har vi järnsvampen. Från hybridprojektets reduktion så får man ut järnet till något som kallas för järnsvamp. I direktreduktionen försvinner syret från malmen. Men det är samtidigt inte varmt nog att järnet ska smälta så som det gör i en traditionell masugn. Inte riktigt till fullo. På det viset innebär att man går lite tillbaka i tiden. Innan masugnen kom så var det just järnsvamp som man brukade få ut i ugnarna. Och i den moderna processen dock tanken att man i en senare ugn smälter ner järnsvampen, exempelvis med ljusvågsugn. Och en gång i tiden fungerade det likadant så att säga. Och då fick vi ut, genom masugnen då, så fick vi ut råjärnet.
Och de andra då kunde man få ut en järnsvamp utan. Yes, får se hur det slutar. Det måste man ha stort lycka till med. Ja, ursprungligen så tog jag och gjorde de här filmerna för att kunna hjälpa människor i undervisning då. Och jag har upptäckt att det inte bara är i undervisningen som jag bedriver som jag går att använda, utan man kan använda det på andra sätt. Så att, är det som så att ni tyckte det här var bra och ni lärde någonting, så får ni väldigt, väldigt gärna sprida det vidare. Det skulle faktiskt vara riktigt roligt. Åtminstone för min del. Och har ni några tankar och sånt så får ni gärna lämna någonting i kommentarerna. Tackar så mycket. Tack för att ni tittade.